Tjena! Hallå! Hej! Tjena! Hej! Tja! Vad heter du? Jag heter Fredrik. Hej Fredrik! 26 år gammal, kommer från Sollefteå, jobbar som takskottare tills vidare. Ja, som vad då? Takskottare. Takskottare. Ja, för det kostar fan en förmögenhet att lägga om. Jag var på Irland och träffade en Fredrik, de äter ju en förmåga att alltid dra uppmärksamheten till sig. Fredrik, vad säger du? Men nu handlar det ju faktiskt om dig. Ja, jag ska sjunga Stora tåget med Dara Dagger. Ja, toppen! Kör igång! Ja. Stora tåget går mot Norrland, men ingen kommer hem. Och det finns ingen här som sörjer, för kyrkan den är tom och stängd. Ser du byarna som passerar, en gång bodde det människor här. Men snart är det bara ogräs som lever och frodas här. Ja, Norrland är stort och vackert, även om ingen lever här. Tydligen kan ingen överleva på vattenkraft, skog och bär. Stora tåget går från Norrland till min vän. Jag tror att det här är en milstolpe i din utveckling för vad man behöver göra för mod. Ja. Men jag tror inte att Idol är riktigt din grej. Nej. Men det är väl kanske inte bara där i klämmen. Men visst, det är där tror jag inte riktigt det är dags för dig. Tack Fredrik. Tack så mycket. Tack Fredrik. Ja, ha det bra. Ha det bra. Hej. Hej. Hej.